Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Och idag kör vi en speedbild på kanalen faktiskt. Det var jättelänge sedan jag gjorde en speedbild. Och bara för någon dag sedan så bara bestämde jag mig för att sätta mig ner och försöka bygga något. Och det blev helt okej, så jag tänkte att jag kunde dela det med er. Så att idag kommer en speedbild och förhoppningsvis ska jag försöka prata mig igenom den också. Jag vet att det är något som uppskattas när jag pratar igenom speedbills och så. Jag har inte gjort det så mycket än och jag är inte så bra på det, men jag ska försöka göra mitt bästa så att ha något att prata igenom hela videon helt enkelt. Men som ni ser så är det ett familjehus, har jag valt att kalla det, eftersom jag är inte den bästa på att komma på namn till hus överhuvudtaget. Jag tycker det är sån här grej som bara är svårt. Liksom, hus idag, liksom, det är inte så att man ser ett hus och säger ja, det där heter sådär, det där heter sådär. Det är inte så att hus direkt heter grejer. Tror jag inte. Så att, och då försöka komma på något som man har byggt. Nej, det är svårt. Vad ska man döpa efter, typ, vad är det för färg på huset? Eller, jag vet inte, så jag bara, familjehus och fruga för den här gången helt enkelt. Men så det är väldigt enkelt. Jag tror det blev tre eller fyra rum. Nej, tre sovrum tror jag. Två badrum och sen ett kontor också. Som man kan göra om till ett sovrum om man vill ladda ner det här huset. Och såklart finns det på galleriet att ladda ner om ni skulle vilja göra det. Dock har jag fått en typ glitch, tror jag det är. Alltså det är något fel helt enkelt. Att det står att huset är moddat. Alltså att jag skulle ha typ custom content i det eller något sånt, vilket jag inte har. Jag har väldigt, väldigt lite custom content som är möbler, och det jag har jag inte använt i det här huset. Så det är konstigt att det står det. Det är något fel. Jag vet att flera har varit med om det också. Så att vill ni ladda ner det på galleriet får ni inte glömma att klicka i den här rutan som det står inkludera eget innehåll på för att kunna se huset. Men som sagt, det finns inget custom content i det här huset, så att det är lite konstigt varför det står så, men bara så ni vet det. Inget custom content, det går jättebra att ladda ner. Jag skulle säga att det mesta är base game. Det kanske kommer lite från det här nya stuffpacket som kom ut. Vad heter det nu då? Jag blandar ihop, de har så mycket stuffpack ute nu för Sims 4, så jag blandar bara ihop allt till ett. Så att, vad var det nu då? Trädgårdsprylar, något sånt. Men ja, jag blandar ihop de där stuffpacken för att det har kommit så himla många nu. Jag ser hellre lite mer expansion packs. Alltså lite mer sådana. Det var jättekul att se. Så att, ja, men det är ju ändå kul att de har det. För då kan man ju liksom passa och se ut vad som passar för en. Liksom, vad man gillar att spela med och vad man tycker det behövs mer av i Sims och så. Så att det är väl bra i och för sig. Jag ska inte klaga. Jag ska försöka prata lite om huset. Får se om jag kan prata om något annat också, för att jag inte ska sitta tyst här i 15 minuter. Det var lite tråkigt. Men jag tänkte bara att jag först kan nämna att vi kan prata lite om Sims 3. Jag la ju upp en video. Vad var det nu då? Det beror på när den här videon kommer upp för sig. Men min förra video var i alla fall första delen av min Sims 3 Let's Play. Jag kan länka videon i beskrivningen om ni inte sett den. Men jag var väldigt nervös för att posta den videon, för att jag visste inte vad jag skulle få för reaktioner. Jag visste inte ens om folk skulle vilja titta på det. För det är svårt att säga. Förlåt. Det är svårt att säga hur många som gillar Sims 3. Eller är det så? Och hur många som spelar, och eftersom Sims 4 är mycket mer inne så är det väl det man kanske vill se mest. Jag vet inte. Jag ser faktiskt inte själv på så mycket Sims 3-videos nu för tiden. Det kanske var en anledning till att jag var lite tveksam. För att, jag vet inte, jag har bara inte riktigt hittat någon Sims 3-videos-serie som jag gillar just nu. Men förut älskade jag ju Sims 3-videos. I början så, när Sims 4 kom ut, så var jag faktiskt emot det. Jättekonstigt, nu har jag en Sims 4-kanal, jag vet. Men jag kände bara såhär, nej, det ser inte lika bra ut som Sims 3. Och bara, hur kan de inte ha med små barn? Det här är inte bra. Hur kan de inte ha en öppen värld? Och jag bara såg alla nackdelar med Sims 4 och höll mig till Sims 3 ett bra tag innan jag faktiskt bestämde mig för att
köpa Sims 4 för att det såg så pass bra ut. Så det var faktiskt väldigt länge jag bara tittade på Sims 3-videos och då var ju min favorit Life Simmer här på YouTube. Hon är ju så himla grym och hennes Sims 3-let's play är så himla bra. Jag brukar faktiskt gå tillbaka ibland och kolla i hennes spellistor och se någon av hennes Sims 3-serier när jag inte har något att göra. För att jag tycker att de är så himla härliga. Särskilt Sims 3 Generations Let's Play. Jag tror hon är inne på del, eller säsong nummer 3 nu faktiskt. Men det var länge sedan hon lade upp något av den. Men ett tips om ni vill se någon mer Sims 3 Let's Play är verkligen att kolla in hennes Generations Let's Play. Den är så fin och jag blir så glad av att tänka på den. Jag blir så himla glad av det. Jag bara... lite nostalgi för mig liksom. Det var en av de första Sims-videoserna jag såg och så. Så att, ja, jag vet inte riktigt varför jag pratar om det här nu. Men jag vet inte var jag ska komma med det här. Men ja, Sims 3 i alla fall. Så att, men det verkar som att ni gillade videon. Så att det gör mig glad. Och även fast jag förstår att de flesta kanske är här för Sims 4. Så hoppas jag ändå att det finns en del som vill se Sims 3 också. Det är ju... det är fortfarande Sims, det är samma sak, bara lite annorlunda. Men, ja. Det är säkert fler... jag skulle gissa att fler av er som tittar spelar Sims 4 än Sims 3. Eller, det är bara vad jag tror. Alltså, jag har ju ingen aning, men... jag har ju också kollat på Sims-videos innan jag själv spelade Sims. Det var ju så jag ville spela Sims. Så att... jag kollar ju på Sims-videos fast jag inte spelade och tyckte det var jättebra, så att... ni kanske inte spelar Sims, jag vet inte, jag har ingen aning, men det bara känns som att kanske inte jättemånga spelar Sims 3 längre. För att det är lite gamlare, liksom. Men några av er kanske spelar Sims 2, alltså ni får jättegärna kommentera här om ni vill, men vad ni spelar för Sims. Men jag har faktiskt aldrig spelat Sims 2, vilket är lite konstigt, men det var bara så att när jag började spela Sims så var ju Sims 3 inne, för då var ju Sims 2 redan förbi liksom. Och jag förstår ju att de som började spela Sims 2, att det är väldigt mycket nostalgi för dem. Att det verkligen är ett spel de älskar, för att det var det första de spelade liksom. Att, så. Men det var inte det jag spelade först, utan det var ju Sims 3. Så det ger ju mig liksom nostalgi och tycker att, åh, så bra minnen därifrån och alla de här familjerna jag haft och så. Så att, det är säkert olika beroende på vad man började spela, men jag älskar Sims 3 och 4. Just det, jag tror jag fick en fråga någon gång om vad du tyckte var bästa expansion pack i Sims 3. Det kan jag svara på. Jag tycker väldigt mycket om, nu har inte jag speciellt många, men jag tycker väldigt mycket om husdjur som jag använder väldigt mycket i min kommande Let's Play. Och så tycker jag väldigt mycket om leva livet. Jag vet att det inte är allas smak. Det är antingen så här att man älskar leva livet eller så tycker man inte alls om det. Men det är ju för att jag gillar hela familjegrejen i Sims. Så att leva livet tycker jag väldigt mycket om. Det kom ju liksom med hela att, vad var det nu då? Nu måste jag tänka, jo, barnen kunde gå på bal, man kunde skicka dem till skolan långt bort så att de så här... nu kommer jag inte ihåg vad det heter, typ internatskola kanske, eller? Ja, jag vet inte, men man kunde skicka iväg dem till skolan och så, man kunde... det fanns mer grejer till bröllop och sånt, alltså hela den här familjegrejen. Så att det kommer med leva livet, och jag hoppas verkligen det kommer något liknande i Sims 4 med hela familjegrejen och... men att man kunde skicka iväg barn till skolan, till liksom långt bort eller... ja, men så. Sen har jag faktiskt också, det här kommer låta så konstigt, men jag har faktiskt några favorit Sims-spel expansion pack som jag inte äger, men som ändå är mina favoriter. Låter lite konstigt, men det är bara för att jag tittar så mycket på Sims 3 Let's Plays att jag typ känner av vad jag skulle gilla och vad som är mina favoriter att titta på. Så att fast jag inte äger till exempel University, så jag skulle vilja ha det, men så är det ändå ett av mina favoriter, för att jag älskar att kolla på sådana Let's Plays. Det är jätteroligt, det verkar jättekul, jättebra. Och jag hade gärna haft det, men ja, jag har inte riktigt de pengarna för att skaffa alla expansion packs som jag vill. Så man får liksom välja. Jag får välja vilka jag helst vill ha. Och nu är det också
Nu är ju Sims 3 lite förbi också, så att jag vet inte om jag kommer skaffa det i framtiden. Men också säkert väder är ju jättebra. Nu hoppas jag också att de tar tillbaka till Sims 4. Men stuffpacken i Sims 3 var jag inget fan av faktiskt. Jag har typ 2 av dem tror jag. Men det var inget riktigt jag tyckte om, jag vet inte. Men ja, nu har jag inte pratat något om huset för att jag vet inte vad jag skulle säga. Men ni ser ju det tar plats i alla fall. Och ja, jag får faktiskt fortfarande kommentarer ganska ofta från den här... Det var en video för länge sedan jag gjorde en speedbild och i den videon frågade er vad ni gillar bäst när jag pratar eller... Eller där jag har musik på. Och jag får fortfarande kommentarer ibland från den videon, vilket är lite roligt. Men då är det väldigt många som säger att jag ska prata i videos eller prata och ha musik och något sånt. Så att jag vill försöka verkligen bli på det här med att prata i speedbuilds. Om man inte gillar det kan man ju bara sätta på musik, stänga av ljudet på videon och se ändå. Om man skulle gilla det heller. Men jag provar det här med att prata i videos. Jag tycker om att titta på såna speedbuilds. Det känns som att man inte riktigt går ut från videon lika lätt om det är någon som pratar om något istället för om det bara är musik. För då kanske man kanske tröttnar lite lätt. Det beror på hur intresserad av speedbuilds man är. Jag gillar ju, vad heter hon? Ska jag kolla upp det lite snabbt? Jag har min mobil bredvid mig. Det finns en tjej som gör jättebra speedbuilds. Hon la nyss ut en så himla grym video på en... På ett jättestort hus och hon gör verkligen väldigt bra speedbuilds. Och jag tycker också att hon gör grymma voiceovers. Fast jag tror inte hon tycker det, men jag tycker att de är jättebra. Men vi ska se om jag hittar den här. Steph O. Sims. Jag kan länka hennes kanal i beskrivningen också om jag kommer ihåg det. Men jag tycker i alla fall att hon gör grymma speedbuilds. Så det borde ni titta in om ni gillar speedbuilds. Ja, nu pratar jag så himla länge så att jag vet inte vad jag har... Fakta och inte, men ja, huset börjar ta form. Jag valde att göra ett, som ni ser nu, ett småbarns, nej vad blir det, bebisrum och kombinerat med ett barnrum. Så att 2 timmar kan vara där om, det beror på vilken familj man har, så man, det är lätt att göra om, ändra. Om man har 2 bebisar kan man ju bara byta ut sängen eller något sånt. Och sen valde jag att göra ett master bedroom och ett med typ kanske tonårsrum, eller man kan ha det som gästrum kanske eller så. Det kan man välja själv. Men ja, jag blev ganska nöjd faktiskt. Jag tyckte väldigt mycket om the master room. Det där lät jättekonstigt, men det stora rummet. Jag tyckte det såg väldigt mysigt ut. Jag har lite svårt för det här med väggfärger i Sims 4. Jag vet aldrig vad jag ska välja. Så det blir mest att jag har tar typ gråa väggar. Så att i det här rummet som ni ser nu tog jag faktiskt ett mönster. Det här skulle jag aldrig välja själv om jag skulle liksom göra ett rum eller göra ett hus som är precis i min smak. Skulle jag aldrig välja en sån tapet, för det är inte min stil alls. Men jag känner att jag kan inte bara köra på grått hela tiden. Så att jag får växla upp det lite. Så att nu kör vi på en ganska ska man säga, mönstrad tapet, fast det är inte min stil. För jag känner att det är en talang om man kan bygga bra hus som inte ens är ens stil. Liksom om man ändå kan göra ett bra hus som är långt bort från ens stil. Till exempel finns det de som gör jättebra moderna hus men ändå kan klara av de traditionella husen jättebra. Vilket jag är imponerad av. Jag skulle aldrig klara av att ens gå igenom och göra ett helt traditionellt hus, för att det inte är min stil alls, utan mer åt det moderna hållet eller lite så här. Ja men, ja, mer modern del. Jag skulle nog inte klara av en hel video som är väldigt traditionell och gammaldags stil, för det är inte min stil. Men oj, jag har faktiskt klarat av att prata igenom en hel video, så nu är vi över till bilderna på huset som jag alltid gillar att lägga in på slutet. Så ja, jag lyckas faktiskt prata igenom en hel video, jag är så imponerad. Men jag hoppas att ni har tyckt om att titta på den. Som sagt, det finns att ladda ner i galleriet om ni skulle vilja det. Ni får jättegärna lämna en kommentar och prenumerera. Så ses vi i min nästa video. Hejdå!